Hej! Jag tänkte spela in en haul där jag visar sakerna som jag köpte när jag var i Kalmar i fredags. Och ja, det jag egentligen åkte dit för, eller var ute efter då, var en svart genomskinlig topp. Men ja, det slutade ju inte med det, utan att det blev lite mer. Eller ja, snarare mycket mer än vad som var tänkt. Men så blir det ibland. Så ja, då tycker jag att vi kör igång och att vi kan börja med den här tröjan. Som är en off-shoulder-tröja, svart. Och kommer från Nina Tricot. Och så är det rosetter så här på sidorna. Och sen så kan vi gå vidare till den här t-shirten som jag köpte på H&M, som är kort också. Så. Och sen tycker jag att vi tar den här svarta bodyn som jag kommer från Värmoda. Och här fram så är det spets. Så. Ja. Sedan så övergår vi till de tre sakerna som jag köpte på Gina Tricot. Och det var först och främst så var det de här jeansshortsen. Så, ska vi se. Och så här ser de ut bak. Och sedan så, där så köpte jag ju då en baddräkt. Så. Och sedan här bak i ryggen så är det typ sådana här bikinisnören eller vad man ska kalla det. Så kallar jag i alla fall. Och som sagt så var det en baddräkt då. Men jag har inte tänkt att ha den som det. Utan jag har tänkt att ha den till shorts istället. Ja, det har jag tänkt att göra. Så, ja. Och sedan så har vi den här tröjan då. Genomskinliga. Och den kom ju då också från Gina Tricot. Och sist här då så har vi en jeansjacka. En oversize jeansjacka som kommer från H&M. Och så här ser den ut bak. Och sådana här ska egentligen vara jättestora och det är ju modernt nu. Men jag personligen tycker inte att det är så fint när de är jättestora. Utan att jag vill ha min mindre. Så jag köpte min i 32. Så det blev perfekt. Ja. Det här var allt för den här gången. Och allt som jag köpte. Så jag hoppas att ni tyckte om videon. Så hörs vi. Hejdå!